till att bli en vanlig del av resten av Indien, vilket betyder att den slutgiltiga ockupationen, eller annekterandet egentligen, av Kashmir från Indiens sida håller på att hända precis just nu. Och det innebär i sin tur att många av våra bröder och systrar och deras barn får lida bland framförallt den muslimska befolkningen i Kashmir. Så vi ber för dem, vi ber Allah att göra det lätt för dem, vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att ge dem och alla människor på jorden sin frihet att leva sina liv på det sätt som de vill. Och att våra muslimska bröder och systrar och vi alla ska kunna leva ett fritt liv i ett fritt land där vi är fria att utöva vår din och vår religion på det sätt som vi önskar och vi vill. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahil hamd. Vi har inte organiserat någon specifik insamling för det här, men det finns många insamlingar som pågår, så de som vill ta del i det kan göra det genom de organisationer som gör det. Till exempel Muslim Aid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahil hamd. हमने इस ईद नमाज में हम कोई इसके लिए कलेक्शन खास नहीं कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे मुसलमान इंतजामात हैं, चैरिटीज़ हैं जो इसके लिए कलेक्शंस कर रहे हैं, ऑनलाइन वगैरह, मुस्लिम एड वगैरह ऑर्गेनाइजेशंस ये कर रहे हैं, तो इनके ज़रिए अपनी इमदाद भी वहाँ पहुँचा सकते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, व लिल्लाहिल हम्द।